Då går vi vidare till Tamling och där vill jag presentera domarna. Där har vi Louis Kure. Vi har Ia Wikås. Vi har Per Sjöstrand. And from Great Britain we have Lisa Rose. Och Jenny Ljung. Och första laget ut i Tamling är Åhus GK. Varsågoda! Gymnasterna. Så mycket för det. Då har vi Västerås trampettpoäng. Vi har en D-poäng på 6,3, en E-poäng på 6,35 och en C-poäng på 2,0. Totalt 14,35.
Tack för det, Bromma. Då har vi Västerås fristående poäng. Västerås fick en D-poäng på 5,45, en E-poäng på 5,5 och en C-poäng på 3,5. Och detta blir totalt 14,5.